Ja, välkomna tillbaka. Vi ska prata om placeboeffekten. Det här som man brukar ibland prata om, sockerpiller. Det är ju så att många gånger så slänger sig forskare och läkare med begreppet placebo ofta som någonting dåligt. Till exempel om en behandling eller en medicin så kan man säga att det är inte bättre än placebo. Och då fattar man att det här är usel medicin. Eller kommentarer när man känner sig pigg och frisk efter en alternativ behandling. Nåja, men det är nog bara placeboeffekt. Men vad är placebo? Det forskas faktiskt för fullt kring detta. Och Vivica är här nu och ska utsätta mig för ett experiment. Ja, innan vi börjar prata aning vad du ska göra. Ja. Så har jag tagit med mig här två små burkar som heter 1 och 2 här. Mm. Och inuti här så ser du att det finns 2 likadana salvor här. Mm. Så jag tänkte be förlåna dina lillfingrar. Mm. Så börjar vi här med salva 1 här då. Så tar vi här. Anna får du på här. Nu ska vi skruva in här så att vi vet att det är den. Och så smörjer vi in här. Då blir det lite geggigt här. Mm. Det gäller ha. Det vi gör nu är att du ska få testa en lokalbedövningskräm. Mm. Och så ska du få se här vilken som du tycker har bäst effekt. Och då behöver vi jämföra helt enkelt. Vi ska ju prata om placebo här. Och då är det så att en av dem egentligen är bara en bluff. Ja, så kan det vara. Så kan det vara, men det är inte säkert. Det är inte säkert, men det kan vara så. Ja, men vi kommer att testa. Jag kommer nypa dig med en pincett här i slutet av programmet. Mm. Och så får du se om du det ska verka upplever då. Den. Mm. Jag ska sitta vi återkommer till det här lite senare. Mm. Men nu har du då fått vara med här om en placebo-prövning här. Okej, jag väntar och ser. Men du, placebo då är ju intressant därför att det handlar om vad vi tror. Hur mycket vi tror. Om vi börjar med vad placebo är för någonting så är det en behandling som vi vet inte har effekt mot tillståndet den ges emot. Mm. Till exempel att om du har ont i huvudet så tar du en sockertablett mot det. Mm. Då vet vi att det här kommer inte påverka huvudvärken. Placeboeffekten i sin tur är ju att det ändå uppstår en positiv behandlingseffekt. Alltså att huvudvärken lindras med den här sockertabletten. Mm. Trots att vi vet att den inte har effekt. Mm. Och det här kan ju låta liksom lite magiskt och mystiskt. Men med mer forskning så har vi förstått att det är mekanismer inom oss som kan påverkas. Och att de påverkas väldigt mycket av sammanhanget en behandling ges av. Dina tidigare erfarenheter och kanske framförallt vår förväntan på behandlingen. Det är ju intressant om man möter en person som man vet som du är läkare. Du har en vit rock och du är trevlig eller verkar seriös. Mm. Tror man mer på dig då än om det är en annan person? Ja, då kan eller man bli friskare av eller mer botad? Jo, liksom att sammanhanget och personen spelar roll, det vet vi. Ett favoritexempel som man har gjort i Sverige, det är en studie där man tittade på personer med halsfluss. Så att de har samma diagnos, alla patienterna, och alla fick rätt behandling då med penicillin. Men det som man delade upp dem i 2 olika grupper var att den ena gruppen fick träffa en vänlig, trevlig doktor som tittade dem i ögonen. Och de andra fick träffa en doktor som var lite korttuggen och otrevlig. Och sen följde man upp några dagar senare och frågade, hur mår du? Och då mådde de som hade träffat den här trevliga doktorn bättre. Trots att det borde ju faktiskt inte ha påverkat. Mådde de bättre, hade det blivit bättre också med halsflussen? Ja, de upplevde att jag mår bra och bättre nu. Deras subjektiva bedömning var att de mådde bättre. Mm. Och det var en skillnad mot de som hade träffat en otrevlig doktor. Vissa tillstånd så fungerar det här, men det är viktigt att säga, sa du till mig innan, att vissa saker kan man inte alls påverka på det här sättet. Nej, precis. Om man tänker sig placeboeffekten kommer ju inte att ha effekt vid en cancertumör eller en hjärtinfarkt, utan här måste man ju få riktig behandling. Här kan vi inte så att säga utnyttja den här placeboeffekten. Men den har visat sig kanske framförallt effektiv vid smärta och illamående. Men det finns också studier med fejkkirurgi och det finns migrän och det finns massa annat som man har tittat på. Fejkkirurgi? Mm. Tyckte jag själv var väldigt spännande. Man gör helt enkelt så att man skapar en miljö som härmar kirurgi. Mm. Alltså att du som patient, man kanske gör ett litet snitt. Stoppar in instrumentet, men man gör inte det viktigaste delen av ingreppet. Det här kan ske i en operationssal och man har ljud inspelat för att härma ljuden vid en operation och dofter för att härma dofter vid en operation som man ska tro att det är där. Men man gör inte den delen av operationen som är det absolut viktigaste. Och den första sån operationen som var då en placebooperation gjordes på 50-talet, slutet av 50-talet. Mm. För man hade opererat personer med alltså kärlkramp, alltså förträngda kärl i hjärtat genom att försluta
ett annat kärl. Och då visade det sig att den där operationen hade ingen effekt alls. Och efter att man gjorde då placebokirurgi kunde man sluta med den behandlingen. Mm-hmm. Du, det är intressant här, du har också lagt fram en spruta och en tablett. Mm. Ja. Och då, om jag frågar dig då här, att om du hade jätte ont nu, vilken skulle du vilja ha? Skulle du vilja ha en spruta in i blodet eller skulle du vilja ha... Nu blir det lite fånigt, för jag är ju rädd för sprutor. Ja. Jag tycker inte om sprutor, det är mycket enklare. Men, men jag skulle nog tro att det där var effektivare mot min smärta. Och det är också ett sätt som vi kan påverka placeboeffekten, i vilken form ett läkemedel ges. Och då är det precis som du säger, att de flesta tror ju då att spruta har mer effekt. I det här fallet så är det här bara koksaltlösning och det här är en paracetamoltablett. Mm. Så att den här kommer ju kunna ha effekt, medan den här kan inte ha effekt. Blir man inte arg när man upptäcker att man är lurad? Ja. För det är ju lite grann som att man går på någonting. Ja, visst är det. Och där är det ju också en skillnad att jag som kommer från skolmedicinen, där måste vi ju då ägna oss åt beprövad erfarenhet och vi får inte ljuga för patienter utan prata om sanningsenligt. Men om man tittar i samhället i stort så finns det ju en massa preparat och behandlingar som inte är välstuderade genom den här typen av experiment som vi gör på dig nu. Du får säga till när vad som kommer hända. Ja. Men det handlar, jag tittar på din lista här, läkemedelsutseende när vi pratar om att spruta tablett. Ja. Om det är en dyr medicin, då tror man mer på den. Ja, och det tycker jag också man kan tänka när man handlar till exempel en ansiktskräm eller så där, så tänker man, gud, den här är jättedyr, den måste ju ha mer effekt än den här billigare. Mm. Och då kommer man också uppleva att den har mer effekt. Och det kan man se i reklamer ibland, att det står att en majoritet av de som använder den här ansiktskrämen upplevde förbättring inom 2 veckor. Och det gör man också. Och det kan man göra för att man vill se det, att man letar efter det här, så du kan förstärka placeboeffekten. Och sen är det, står det utformning, då beror, det var lite det vi pratade om med... Ja, då kan själva ritualen, alltså att regimen för behandlingen, är den väldigt komplicerad, kan man också uppfatta att den är mer kraftig. Att du ska ta den här tabletten och stå på huvudet jämfört med att du behöver inte göra så mycket för att den ska ha effekt, så kan du också förstärka den här. Du, vi ska tänka att den här gospis också, men förväntningar tänker jag är väl viktiga, vad man tror. Det är det viktigaste, det är det vad viktigaste. Du själv tror. Ja, ja, vad jag själv tror. Jag har inte ännu kommit på, vad jag vet inte ens vad det här går ut på, men jag har alltså, för er som har kommit in nu, salva. Du har lokalbedövande salva, och så vi ska testa om hur rena jag nyper dig med en pincett här sen, om den har haft effekt eller inte. Katarina, var är du? Där är du som ska komma hit och prata om din nya bok Rädsla, den rädda hjärnan. Men vad tänker du när du lyssnar, och vad händer i hjärnan med placebo? Tron kan försätta berg, brukar man ju säga. Ja, men precis. Så att, det kallas ju för förväntanseffekten. Så får man träffa en sån här trevlig, förtroendeingivande läkare, så får man ju en förstärkt effekt kring till exempel smärtlindring, eller som du nämnde, om man mår illa eller om man känner sig stressad eller trött eller den typen av... Vad händer i hjärnan då? Jo, då aktiveras den frontala delen, så att den gröna delen på den här bilden. Och lite mer specifikt så heter den här delen anteriora singulära cortex, och det är till och med den främre delen av den här arean. Så att den aktiveras, och det här kickar då igång till exempel kroppens egna morfinliknande system eller till exempel dopaminsystemet. Så att det har också effekt på vårt humör och olika typer av humörsjukdomar om man känner sig deprimerad. Jag vet att du har sagt att det är positivt med placebo. Ja, absolut. Och att den här effekten ska man också verkligen utnyttja. Alltså det handlar ju inte bara om att man ska försöka lura någon och ge ett sockerpiller, utan också när man ger en behandling, att man ska förstärka det ytterligare. Och det finns faktiskt de forskare som säger att när det gäller behandling av depression så kan placebo stå för upp till 90% av behandlingseffekten. Så att om man tänker att det finns liksom en 100-procentig effekt och sen så får man det här aktiva läkemedlet, så kanske det bara når hit. Men med lite förtroende, liksom ingivande prat, så kan man ju höja den här effekten. Så att någonstans så handlar det ju om att maxa behandlingen för patienten och göra det så bra som möjligt och faktiskt utnyttja kroppens egna apotek. Mm. Det här är, använder man sig det i utbildningen i traditionell medicin? För det finns ju ett lite föraktfullt sätt att se på sockerpiller, säger man ju ofta, eller placebo. Ja.
Nej, men alltså det här som vi pratar om, alltså just att maxeffekten, det tror jag att man kan lära sig mycket. Men det handlar mer om just bemötande, men det utbildas vi ju i, även fast det kan brista ibland. Men där tänker jag ofta på vården idag, att om, vad händer om man träffar någon som är jättestressad och man inte har tid att vara där och man bara skriver något på sitt receptblock, då har jag ju inte, som Katarina sagt, maxat möjligheten. Mm. Och egentligen så tycker jag det handlar bara om vad det är att vara människa. Att vi vill ju vara i en trivsam miljö och vi vill känna tillit, vi vill vara trygga. Mm. Och om man då istället sätter igång tvivel och att jag känner mig otrygg, så kommer man ju uppleva obehag. Och det ska vi ju inte trycka på. Så det är att utnyttja det här feel-good-systemet. Och man kan ju också faktiskt säga att något häftigt, det är att när man liksom ger den här placeboeffekten till en patient, så händer ju faktiskt någonting i doktorn också. Det finns också studerat att om doktorn då, alltså, tror på det, även fast det är placebo, så eller man mår bra av att ge en behandling. Men det som är viktigt att säga är att man får liksom inte ljuga för sina patienter. Jag tycker man ska ge en studerad behandling som vi vet är bättre än placebo, men erbjuda en miljö för att du ska trivas och må så bra som möjligt. Fast i forskningsexperiment så har man ju en kontrollgrupp som får placebo, och då undrar man ju hur mycket kan man lita på de resultaten då, om det finns så mycket annat som spelar in? Det är därför man har placebo. För att om vi tänker att vi skulle ha ett läkemedel mot förkylning, och jag ger det till dig och så säger jag så här: Malou, med den här tabletten så blir du bättre inom 7 dagar mot din förkylning. Då vet ju du och jag att en vanlig förkylning blir ju oftast bättre inom 7 dagar. Så då kommer vi inte kunna se det om vi inte har jämfört det mot något annat preparat som inte har effekt. Nu måste du nypa mig här så vi hinner med det här. Yes. Nu har jag fått bedövningssalva på båda. Torka lite här. Och nu ska vi se om jag känner någon skillnad här. Då börjar vi med nummer 1 här då. Mm. Då kommer jag nypa dig i det här fingret som vi inte har gjort någonting med. Känner du att det är lite ont där? Mm. Känner du här? Känner du någon skillnad? Gör det ont eller känns det lite bättre? Bättre. Känns bättre. Hur känns det här då? Där känns det. Och hur känns det här då? Det kändes mindre där. Det kändes mindre där? Ja. Känns det där? Nej, det känns inte alls lika mycket som är där. Och här? Så den där tror jag är bluff. Den tror jag bluff. Det är helt rätt. Så här lyckades vi inte få någon placeboeffekt. Utan bedömningskrämen fungerade, lyckades vi visa, genom att jämföra mot andra. Att vi kunde utesluta de här andra effekterna. För jag kände ju ingenting själv av att det var någon salva som pirrade. Det var intressant. Mm. Ja, det funkade. Ja, det funkade. Tack för att du kom hit. Och stanna kvar, Katarina. Vi ska prata om rädsla. Vad händer i hjärnan när vi blir rädda? Och alla reagerar olika. Ja, det finns lite olika responser. Mm.